Hej och välkommen till dagens träning. Det är styrka på schemat. All right. Alltså här får man ju två saker rätt. Man städar golvet. Precis. Hemma. Och så tränar man. Exakt så. Snyggt. In the jungle. Welcome to the jungle. Watch it bring you to you. Hela tiden spänning. Håller ihop bålen. Frågan är om det här är lättare. Ja! Nu är vi trötta i magen och vi är nästan klara. Tack till er. Tack till Frida. Alltså... Bra jobbat.